till stor är liten. Motsatsen till snabb är långsam. Motsatsen till på är av. Motsatsen till öppen är stängd. Motsatser finns överallt. Du kan se dem här, du kan se dem där. Motsatser kommer alltid två, men är motsatta. Motsatsen till blöt är torr. Motsatsen till in är ut. Motsatsen till glad är